Ibrahimovic kommer med bollen i höger ytterposition för Tobias Sana. 92 minuter på klockan, 4-3 till Tyskland. Sana utmanar försvaret, har han kraften att komma förbi, rullar bollen bakåt, inspel Lustig i straffområdet, nickar Elmander vidare, och där är catchar Niklisson ner bollen på rubben, och så går det till Ibrahimovic i straffområdet, han gör en dragning och skjuter där på en kastande tysk. Kommer svenskarna igen. Källström, 92-15 på klockan. Källström ett långt inspel i straffområdet mot Ibrahimovic, panna, och så går bollen för Elm, så skjuter Elm! Rasmus Elm gör fullständigt osannolika 4-4 för Sverige i Berlin mot Tyskland. Svensk fotboll, största mirakel jag bandade med någonsin, Ralf. Det är fullständigt otroligt att Sverige kvitterar till 4-4 efter 92-30. Det är ett av idrott, Ralf, det är osannolikt. Blås av. Fullständigt osannolikt ögonblick i svensk fotbollshistoria mot detta Tyskland i Tyskland från 0-4 efter 56 minuter till 4-4 när de blåser av. Det blåser av, människa! Tyskland tappar 4-0 till Sverige som gör 4-4 på slutet. Bra jobbat av Ibrahimovic i höjdduellen. Helt otroligt! Går på en jobbig boll, får ner bollen, studsar ner, han drar dit en Elm. Ja, men det här finns inte, Lasse. Helt vansinnigt otroligt. Blås av. 93-15 på klockan. Domaren startar spel igen. Och ja, Reinfeldt jublade på läktaren i Tillberken. Och domaren blåser av. Och den tyska publiken buar. Och Ralf, njut av dessa burop. Därför att det är en hyllning till Sverige som kommer tillbaka på ett sätt som inte är möjligt, trodde jag, i världsfotbollen. Att Tyskland ska 4-0 hemma och tappa till 4-4. Men det sker i den andra halvleken. Och det var ju baske med så att Sverige kunde ha vunnit med 5-4 också. För Sana hade ju öppet mål innan vi fick Elms 4-4. Det är vansinnigt, Ralf. Tycker du det? Vad tror du jag tycker?